my God. Jag tänkte när jag körde på mina Louboutins. Jesus. Hur mår ni? Kul att vara tillbaks. Jag har inte varit där sedan jag vann. Jag tror det var 99 eller 2000. Ja, och då ska jag då läsa upp motiveringen då för årets bäst klädda kvinna. Hon är en artist som har förstått att i dagens mediebrus krävs en tydlig visuell plan för att nå ut och ta sig hela vägen till toppen. Hon är redan på god väg dit. Med sin varma och personliga röst har hon vunnit många fans, we know that. Och med sin coola, vassa stil har hon det lilla extra som skvallrar om en jävligt stjärnklar framtid. Nu får du hjälpa till här. Bäst klädda kvinna är Sabina Dumba. They tell me I don't listen, got all the answers, miss know it all. Gud vad konstigt. Det är första gången jag vinner ett pris. Och det är jätteskumt att det är för så här bäst klädda kvinna, det trodde jag inte. Tack så mycket. För att det blev lilla jag. Tack Louise för att du får mig att kliva min comfort zone. Det är mycket jag säger nej till, men sen jag bara, vi kör. Och det har lönat sig. I mean, look here. And here. Tack så jättemycket. Tack.